För det är så att vår terapeut och psykolog Egil Linge, han möter allt fler par som kommer till honom som har problem i sina relationer med kulturkrockar. Det kan ju vara så att om man kommer från två olika kulturer att det kanske inte är kärleken mellan de här två alltid, men det kan vara omgivningen, inte minst deras familjer. Jag tänkte då direkt på Sinad Pesari som ju är känd för så många, komiker, skådespelare, och så Knut Berggren som är musiker och musikproducent och numera också musiklärare. Stämmer det? Stämmer. Ja. Ni har varit gifta i, vad blir det, 4 år? Nej. 5:e året. Vi är på väg till 6:e året. På 6:e året, det borde jag veta som var med på er bröllop faktiskt. Jag tänkte direkt på er. Nämligen. Mm. Därför att du som är som ett fyrverkeri sen att när man ser dig och när man träffar dig. Och Knut som är mer liksom, kanske skulle jag säga i alla fall svensk i ditt sätt att vara. Mm, det är säkert. Ja. Du tar det lite lugnare. Det är lite hur fungerar det ihop för er? Vad är krockarna och vad är det som är berikande? Alltså nu har vi har känt varandra och varit gifta ett tag, varit tillsammans ett tag. Så att egentligen så, de värsta krockarna har nog varit. Mm. Men alltså jag tror, ja, det är inga garantier. Vad var de värsta krockarna för dig? Alltså jag tror att de största krockarna handlar nog om saker som man kanske inte tänker på. Ja. Och som jag kanske egentligen kanske fortfarande inte kan sätta ord på exakt vad det är. Alltså det är såna här underliggande lager, om det är traditioner, om det är vanor eller förväntningar. Kommer eller vad det är för situationer där du bara tänkte att det här känner jag inte igen alls? Det blir ofta ganska smått. Alltså, små saker i vardagen. Mm. Det där som man, eller små saker i vardagen eller det sätt som vi har reagerat på saker som händer runt omkring oss. Då kommer du också, Sina, att när du tänkte att du har ju då bott så länge i Sverige, ja, men du betraktar ju Sverige hela tiden på det här sättet. Ja. Men jag är ganska flexibel i mitt sätt att vara. Däremot liksom, jag har upplevt en del kulturkrockar, inte direkt med dig. Det har varit mest i möte med din familj, kanske. Mm. Just det. Jag menar, det är många som säger också. Ja, för att jag tycker liksom att du är uppvuxen i Afrika, du har vuxit upp i Arusha. Och sen, jag har varit i Sverige jättelänge. Mm. Däremot, jag upplever till exempel om jag ringer till någon av dina släktingar och säger åh, grattis på födelsedagen. Vad önskar du dig mest? För jag vill verkligen ge dig en present som man tycker om. Mm. Och så känns det inte som att personen blir glad. Men jag tror, det känns som att personen blir besvärad. Som att, nästan som att, du behöver inte ge mig någonting. Ja, men jag behöver väl inget. Jag har väl allt. Liksom. Mm. Det handlar inte om att vad blir det? Man har allt eller inte. För i vår kultur att ta emot presenter, det är ett sätt att hedra den som ger presenten. Mm. Mm. Och så, på det sättet kan jag uppleva lite så här kulturkrockar. Vi ska visa en bild på när ni gifte er. För att det är klart, då ska två släkter föra samman. och jag hade den stora äran att faktiskt vara med då. Men såg man tydligt från ert perspektiv att ni var två olika kulturer på den här festen? Jag vet inte. Alltså, vi tog ett ganska stabilt grepp om allt det där. Eller hur? Vi gjorde det väldigt mycket på vårt sätt. Mm. Jag tycker jag var så förvirrad att jag minns inte någon grepp någonstans. Nej. Men jag minns, och det är väldigt mycket i Sverige att man håller tal hela tiden. Ja. Gör man det i din kultur på samma sätt? Man reser sig upp och håller tal titt som tätt? Nej, man håller inte så mycket tal. Vi är mer liksom, om vi tänker paret att det ska ha ett stabilt liv, vi liksom försöker hjälpa, stödja. Mm. Och vi håller inte tal på samma sätt. Däremot, man kan skoja lite sådär med brudparet. Det här var ju väldigt viktigt. Man såg ju att det var ju din släkt som ställde sig upp och höll. Ja, det var väldigt svenskt sådär, från högtidliga den och långa och jag hade tal. Inte så många. Tack för att du ryckte in. Ja. Nej, men det var ju, det kunde jag ju se att det var en stor skillnad. Ja, där var det verkligen tydligt. Det är en av de där sakerna som man inte tänker på. Mm. Att alla hade förberett tal, men inte så många från min sida. Hur har din mamma reagerat på? På att jag valde Knut? Mm. Mamma sa först liksom att jag menar, om man tänker på mina tidigare val, det där var riktigt bra ju. Hon tyckte att det här var bra.
Ett relativt bra val. Det var lite uppdatering. Det där uttalandet om. Det var uppgradering av Knut. Ja. Nej, men han är så älskvärd. Liksom, vi lider alla av halloeffekten. Vi tycker vackra människor är snälla människor. Ja, ja. Så det var liksom säga, alla. Man kan säga så här, jag hade ju helgarderat lite. Och jag var nog lite mer noggrann än vad jag kanske hade varit om du inte hade varit iranier som du är. Jag menar, jag tog faktiskt på mig finkostymen och gick och bad om Sinans hand. Mm-hmm. Men jag tänkte det är lika bra att göra lite grundligt. Va? Du förstod hur man skulle göra. Ja, men jag tror att det kanske var en bra grej. Inte som en investering på något sätt, men ett man kan ju bemöda sig om att visa lite extra mycket respekt kanske. Mm. Det var väldigt kärleksfull, men som feminist, jag blev lite arg. Så vadå frågar min hand från min pappa? Just det, du tyckte att det var bättre att han frågade dig. Jag tänkte jag är gammal och trött, fråga mig. Nej, men det där tror jag att vi vann ganska mycket väldigt tidigt i vår relation, min pappas. Mina föräldrar är glada över honom. De är glada, jag är mycket glada. Ja. För det är ju inte alla som vill det här. Det finns ju iransk och persisk kultur är väldigt stark också. Ja, det är. Och svenskar. Frågan om dina föräldrar är glada. Och dina svenskar. Ja, hur ser dina föräldrar? Hur reagerar de? Ja. Positivt. Alltså, positivt. Ja, nu har jag föräldrar som är väldigt, hur säger, de är internationella. De har rest mycket. På många sätt. De har rest, de har jobbat. Men det är ju väldigt roligt när man kliver in i ert hem. Vi ska visa några bilder hur det ser ut hemma hos er. Ja, det ser inte så egentligen svenskt ut. Här ser man att det är väldigt persiskt i mina ögon i alla fall. Eller det kanske inte är Knut. Finns. Det är lite blandat. Men, det är en fransk gubbläng där i mitten. Men just det, en fransk klacka. Sen är det väldigt mycket indiskt och persiskt. Ja, och du trivs lika bra i det här som i... Alltså jag växte upp utomlands. När jag var liten så bodde jag i Tanzania. Ja. Och väldigt mycket av det som fanns där var ju, det var indiskt, persiskt. Ja. Och... Så du känner dig hemma i det här? På sätt och vis. Så i mitt fall så råkar det bli så att jag kommer hem lite till det jag kommer ifrån. Vilken tur. Vilken tur alltså. För att det minimalistiska hade inte passat dig, Sinus. Det här är din hörna. Det är min afrikanska arbetshörna där. Ja, just det. Hade du frågat mig trodde jag nog att Sinat hade varit där också. Men det är det. Nej, men det var jag som hade med mig moskélampan. Ja, det var jag blev chockad. Gemensamma nämnare. Och han hade fått inte ha det hemma tidigare i lägenhet. Den var i källaren förut. Här har vi tre klockor. Det är tiden i Teheran, i Stockholm och New York. Det stämmer. Mm. Är det så att omgivningen reagerar starkare än vad ni själva gör på de här klockorna, om ni nu har tyckt att det varit klockor? Det händer ibland att det uppstår lite såna här missförstånd, lite konflikter som skulle varit inte alls på plats om man kunde kommunicera bättre. Diskussioner har vi haft i hemmet med våra barn. Alltså, vi kommer ju med barn dessutom från just olika det, håll. Från och det är inte säkert att mina eller våra barn har valt vår inredning. Så det där, men den där diskussionen Tror jag finns... Men får ha sitt eget rum och inreda som han vill. Liksom. Den diskussionen tror jag vi har i fler hem än just i vårt. Men det låter ju som att ni nästan inte har några kulturkrockar. Ja, men det har vi visst. Ja. Ofta när vi ville gå ut och säga att det har faktiskt förekommit att du säger älskling, du kanske inte ska ha just den här jätteblomman i håret. Eller... Så har du det i morse, eller? Det har jag lagt ner för länge sedan. Det har du lagt ner för länge sedan. Nej, men det är väl så här bara. När någon lägger sig på hur jag ska klä på mig. Ja. För att jag kommer från ett land där... Alla bestämde över hur kvinnorna ska klä på sig. För mig det här är ett sätt att demonstrera att jag bestämmer. Mm, hela tiden. Ja, det. Mm. Och hur blir det då med er dotter som ni har gemensamt? Hon är nu, hur gammal är hon? Hon är fyra. Fyra och ett halvt. Hur är hon i det här liksom, mellan er, det iranska och svenska? Ja, det som är roligt med henne är att hon förstår persiska väldigt bra. Men när vi pratar persiska ute så hon säger nej, tack mamma. Inte mormors språk. Nej. Men har ni olika sätt att uppfostra henne? Som ni känner igen att det här är olika kulturer? Vi är nog lite olika, det är vi. Bad cop, good cop. Ja, jag är verkligen bad. Du är stränga. Men hon är väldigt mycket pappas flicka när vi är tillsammans. Och sen så är hon väldigt mycket mammas flicka när vi alla är tillsammans. Hon vet vad hon kan få ett ja. Hon spelar mellan er, men det är ju alla barn. Ja, men det är klart. Smart. Hon är väldigt smart. Hon säger så roliga saker. Mm. Hon är verkligen en blandning. Mm. Du har ju suttit här sinat med din son, din äldsta son som du hade med dig i flykten hit. Ja. För du bär ju, och ni bär ju på en historia som är... Som delas av många flyktingar idag som är oerhört stark. Och den kan man ju nästan aldrig förklara för någon. Du har skrivit om den,
Men det är ju med din son egentligen som den enda som är vittne till den här historien. Det är sant. Nej, men det är, idag liksom känns så starkt när man ser så många flyktingar, ensamkommande flyktingbarn. Mm. Jag undrar vad de har gått igenom under den här tiden. Mm. Och alla dessa liksom onda krafter som försöker svartmåla alla som kommer som kriminella, farliga och såna saker. Det är ju barn liksom, oavsett. Jag vet att trauma kan göra att bara för att man är utsatt betyder inte att man är snäll. Nej. Man måste kunna granska, man måste kunna vara realistisk, att det inte blir svart eller vitt. Mm. Däremot, flykt sätter sina spår, krig sätter sina spår. Mm. Man blir aldrig densamma efter ett krig. Nej. Vad tänker du att Zinat bär på en sån här historia som ju du egentligen aldrig kan dela? Alltså jag tror att det är kanske, om du pratar om flerkulturella äktenskapsförhållanden generellt sett, så tror jag att man måste vara, det gäller inte bara oss, man måste vara väldigt tydlig med att respektera den andras bakgrund. Och också för mig har jag varit tvungen att acceptera väldigt tidigt att jag kommer aldrig att veta. Mm. Och att kunna trivas med den känslan, att jag behöver inte veta allt och jag behöver inte ens förstå allt. Mm. För att vi ändå ska kunna ses och leva och ha det bra tillsammans. Det men just den här respekten. Och den måste givetvis vara ömsesidig. Va? Mm. Och du har naturligtvis din historia att bära på. Du har ju pratat om den också. Ja, jag har åsikten att det inte finns några enkla liv. Så, utan, men kan man stå stark i respektive sfär och vara stark som två enskilda personer så kan man också ha det väldigt bra ihop. Mm. Jag ser det som... Om man tänker precis som Khalil Gibran, att man måste vara som pelare som håller upp. Man behöver inte vara så nära hela tiden. Båda man måste få lov att vara. Stor betydelse för att hålla upp taket. Precis. Ja, och att man kan komma och gå ur en närhet. Mm. Att man inte hela tiden måste vara extremt nära varandra. Och jag är så glad att jag får jobba och han inte liksom är sånt här som vill låsa in mig eller bestämma över mig eller säga upp mina jobb bakom min rygg. Att jag får vara fri, jag får vara den jag är.